Hej och välkomna, idag är det måndag. Elpriserna, de höga, de hade ju försvunnit. Och nu är de tillbaks. Ena dagen är de jättehöga och sen är de jättelåga och sen blir de höga igen fastän de höga priserna hade försvunnit. Trafikverket går ut idag. Dödligheten bland unga och epatraktorolyckor har aldrig varit så låg som den är nu. Men för några dagar sedan så var det ju katastrof. Det var ett av de största samhällsproblemen. Det var ju den motorburna ungdomen. Varför gör man så här? Varför försöker man destabilisera befolkningen? Till vilket syfte? Elon Musk har tagit över Twitter. Han har sparkat styrelsen. Så han sitter själv i styrelsen. Vilket borde göra honom till världens mäktigaste medieperson. Vilken makt han har fått. Kan det ha med mellanårsvalen att göra i USA? Kommer Trump komma tillbaks på Twitter? Twitter och Elon Musk bråkade ju om värdet på Twitter. Elon Musk menade ju att värdet var upplåst. Att Twitter hade skapat massor av falska användare för att få upp siffrorna och reklamintäkterna. Användare som inte fanns. Ungefär som personnummer utan individer, fysiska individer. Kommer media nu rapportera om hur fusket på Twitter har gått till för att förbereda för hur fusk går till i länder med personregister och valräkning? Ska Twitter vara modell för det? Ja, det verkar så. Det här med Iran. Vill globalisterna att man ska ha slöja eller vill de att man inte ska ha slöja? Jag vet inte. Det verkar som att de vill att man ska ha slöja i Sverige, men inte i Iran. Men vill inte globalisterna att det ska vara likadant överallt i hela världen? Jag förstår inte vad globalisterna vill längre. Man brukar ju säga att man ska ta seden dit man kommer. Men globalisterna verkar mena att man ska ta med sig seden dit man kommer. Jag tror det går dåligt för globaliseringen just nu. Och jag hoppas att det gör det. Men allt tyder på det. Putin höll ett tal och frågor och svar. 5 timmar tror jag han höll på. Han verkar ganska smart, Putin. Han sa att väst får gärna hålla på och ha 17 olika könstillhörigheter. Men han tyckte inte att väst skulle pracka på dem det. Det tycker jag låter rimligt.
Och hur ska media rapportera om sådana motstridigheter som slöjfrågan till exempel? I vissa länder ska man ha slöja och i andra ska man inte ha det. Det blir svårt för dem att hålla en linje, en konsekvent linje. Har de förlorat någonting? Jag skrev lite igår på Facebook med Carl Norberg. Han menar att de hade förlorat problemformuleringsinitiativet. Media alltså. Det kan nog vara så. Om de nu har haft något initiativ. De har väl mer haft ett uppdrag, en agenda. Jag sökte lite på Somalia igår och vad Sverige har haft för samarbete med Somalia. Då hittade jag en rapport från MSB. Och det visar sig att MSB har utbildat personal i kustbevakningen i Somalia. Och de gör det nu också. Rapporten var jättetjock och det gällde nästan hela världen. MSB agerar i hela världen. MSB agerar globalt. Jag började googla ännu mer och hittade att det inte bara är MSB som agerar globalt. Det verkar vara jättemånga av våra myndigheter som inte ägnar sig åt Sverige utan andra länder. Sen hittade jag en artikel som handlade om en organisation med massor av företag, svenska företag. Som jobbade med att skapa Agenda 2030 tillsammans med Sida. Jag ringde till Sida idag för att få prata med någon som visste mer om det här. Men hon har inte ringt tillbaks. Är det Sverige som har skapat Agenda 2030? Ja, det verkar så. Och det verkar som att hela myndighetsvärlden är skapad för att jobba med företag i andra länder. Är det för att hjälpa svenska företag då? Och utvinna naturresurser? Eller är det för att skapa demokrati i hela världen? Jag tycker att de som har skapat det här vidriga systemet borde krypa tillbaks under de stenar där de har kommit ifrån. Margot Wallström kan ju börja. Men om alla myndigheter jobbar globalt. Jag kan inte riktigt förstå den tanken. Svenska myndigheter jobbar globalt. Om det är så, vad är FN då? Och vad är Sveriges roll med FN?
Har Sverige skapat Agenda 2030? Och sen bestämt att det är FN som ska stå som avsändare för den? Har Sverige sånt inflytande? Ja, det verkar så. Tack för att ni tittade. Ha en trevlig måndag. Om det går i det här sjuka medieklimatet. Hej!